det är en häftig upplevelse att dyka på det här vraket. Det liknar ingenting annat egentligen. Är du nere? Ja. Är du nere? Nej. Under 3 veckor i september är Statens maritima museers marinarkeologer på Dalarö i Stockholms skärgård för att göra nya undersökningar på det så kallade Dalarövraket. Vraket som ligger på 30 meters djup är otroligt välbevarat och på vrakplatsen finns en mängd lösa föremål som till exempel Bartmankrus och glasflaskor. Sist marinarkeologerna gjorde undersökningar vid vraket var i maj 2007. Men nu är man alltså tillbaka. Denna gången så fortsätter vi dokumentera själva skrovet. Och det är framförallt skrovprofilerna och de undre däcken i fartyget som vi dokumenterar. Och sen så kompletterar vi fyndplan och sånt som vi hållit på med tidigare. Vi försöker titta på hur det här skeppet, det här 1600-talsskeppet är byggt och hur det har använts. Vi kan se vilka rum det har funnits ombord och lite få sig glimta av hur man har använt och hur man har levt och utnyttjat utrymmena på det här fartyget. Och det är ju, alltså det är ju ett källmaterial som är helt nytt. Det finns inget vrak som är dokumenterat på det här viset förutom Vasaskeppet. Så att, och det här är ett helt annorlunda fartyg än jämfört med Vasa. Yeah, not yet. Here. Yeah, let her go. Jag var rädd att simma in i det. Den här gången finns också Brian Abbott från USA på plats. Han ska med en så kallad sektorscan hjälpa marinarkeologerna att få fram viktiga bilder av vraket. But the way it works is that there is a crystal across the bar here, and we send through the yellow cable, we send electricity down, and we cause this crystal to vibrate. Okay. Now we can control this vibration. Utrustningen fungerar som ett slags radar där akustiska signaler skickas ut. Signalen träffar ett föremål och studsar tillbaka till sändaren som skapar bilder. Bilderna skickas upp till ytan och visas på en dator. Sonaren skannar av området 360 grader runt vraket. Och på Dalarövraket har man nu också för första gången i världshistorien prövat att sätta sonaren inne i vraket. Resultatet var lyckat och arkeologerna kan nu få en bra översiktsbild av hur skeppet var byggt. I believe it's one of the first times ever in the world where we actually had the diver Jens put the transducer inside the hull of a ship, and we were able to image the inside of the ship to look at how timbers were formed and built, and beams, knee beams, and any other debris or piles of data that could be down there. So we did that in 3 or 4 different locations. I think it turned out pretty good. Vad betyder det här för ert arbete? Ja, så det är ju en dokumentation som samverkar på ett väldigt bra sätt med dykningarna. Till exempel den här översikten gör att vi inte behöver lägga massa dyk på att mäta in enstaka timmar som ligger 10 meter från vraket och så vidare. Det tar väldigt lång tid att göra det, men nu har vi fångat in allting.